Vi står her med en av de virkelig store Stabæk-legendene, Niklas Svensson. Hvordan er det å være tilbake på Bækstad? Fantastisk bra. Det er underbart å komme tilbake, og særskilt efter de sakerne som har hendt og skjedd under året med foreningen, har man tatt mesterskapet, og nå har man store muligheter til å vinne kuppen også. Og du har fulgt med hvordan det har gått med Stabæk hjemme fra Sverige? Ja, ja. Hver vecka, hver dag. Alltid oppdatert. Ja, men det er bra. Hva driver du med nå? Just nu så har jag ett civilt jobb som jag håller på med familj, två stycken gutta på 4-8 år, och hjälper till lite med fotbollsskola. Så du drömmer med fotbollsskola? Är det talenter, disse guttene dine? Får vi en ny Svensson i Stabæk om 18 år? Ja, det spørs förstås, men vi får väl se vad det blir av det. Så än så länge finns intresset för dem, så att ja. Lite tillbaka till tiden din i Stabæk. Vad var det största höjdpunkten i den tiden du var her? Det är många höjdpunkter kan jag säga, men alltså det största är väl kanske sånt sett som det som sker här imorgon, cupfinalen naturligtvis. Det är väl den allra största egentligen, skulle jag vilja säga. Ja, för du var lite ut och in av laget, du var mycket skadad och du kom väl som spiss och inte som stopper. Ja, det stämmer mycket bra det, absolut. Det var mycket ut och in, men samtidigt så kan man säga som sån att vi hade ett fantastiskt bra lag. Det var många goda spelare, och de flesta av dem som spelade hade någon form av landslagserfarenhet kring det hela, så att det var bara att acceptera och göra sitt jobb ändå. I dagens fotboll så är ju det är ju en jobb för spelarna, och vi ser ju spelare som byter klubb i ett sätt. Klubbfølelse är inte vad det en gång var. Och då är det viktigt att spelarna är flinke till att håndtere det å bytte klubb. Du klarte, på tross av at du aldri ble noen stjerne på banen, det må jeg vel kunne si, ble en gedigen helt, ikke minst på måten du sluttet i Stabæk på. Det intervjuet i Bustika er jo legendarisk. Har du noen råd til dagens spillere med tanke på smute overganger? Nei, det er jo så ulike hvor man enn er i dag. Iblant så funker det, iblant så funker det ikke. Kemin funkar inte alltid mellan spelare och tränare heller, va? Och ibland så gör ett klubbskifte att man kommer sig vidare. Men jag har känt att sedan den första dagen jag kom till Stabæk så har det varit mitt hjärtats förening, och kommer alltid att vara så. Det är här som, när jag pratar om att komma hem, så är det Stabæk som man pratar om. Alltså. Det är väldigt hyggligt. Vi syns det är väldigt trevligt att se det här på Bækstad igen, och gleder oss i morgon, och lycka till vidare med både fotbollsskola och civilt jobb. Tack så hemskt mycket för detta.